Hallå där, det är Daniel här. Vet du, jag tänkte jag skulle läsa ett härligt Guds ord för dig idag. Ja, för du vet ju det, du som brukar läsa i Bibeln, att Guds ord, alltså Bibeln, det är ju sant och det är evigt och oföränderligt. Och därför är det så härligt att kunna läsa ett sånt här gött löfte från Gud själv när det gäller hans folk, judarna och Israel. Så står det här: så säger Herren, han som har satt solen till att lysa om dagen och månen och stjärnorna till att lysa om natten i ordnad gång, han som rör upp havet så att dess böljor brusar, Herren Sebot är hans namn. Om denna ordning inte längre består inför mig, säger Herren, först då ska Israels släkte upphöra att vara ett folk inför mig för alltid. Så säger Herren, om himlen där ovan kan mätas och jordens grundvalar där nere kan utforskas, först då ska jag förkasta hela Israels släkte för allt vad de har gjort, säger Herren. Se, dagar ska komma, säger Herren, då staden ska bli uppbyggd åt Herren från Hananeltornet till hörnporten, och mätsnöret ska gå vidare deras rätt fram mot Garebshöjden och ska sedan vända mot Goa. Hela dalen där man lagt lik och aska och alla fälten nere till Kidrondalen och till hörnet vid hästporten österut ska vara helgade åt Herren. Aldrig mer ska staden raseras eller förstöras. Är det inte gött alltså? Att bara veta det och kunna vila i det. Att vi som kristna, vi ska välsigna Israel, vi ska önska Jerusalem frid. Och att vi också ska erkänna judarna som Guds speciellt utvalda folk för evigt. Så kom ihåg det, att när du får rapporter till exempel via SVT som försöker demonisera Israel, så vet vi det att, ja visst, de gör inte allt rätt. Det ska vi inte sticka under stolen med. Men vi ska också veta det, att det är ett folk som är speciellt för Herren. Och vi ska stötta dem, vi ska be för dem. Och vi ska på något sätt hjälpa dem på alla sätt och vis. Ha det gott, hej!